Hej, jag heter Mats Alsén och är chefredaktör för nyhetstidningen 8 sidor och väljarsajten Alla väljare. 160 000 besökare hade vi i valmånaden september. Det tycker jag är riktigt bra. Nu lägger vi ner Alla väljare. Jag vill tacka alla läsare som har läst och ställt frågor till politikerna. Och jag vill förstås tacka politikerna som har visat att de tycker att det är viktigt att politik prata begripligt. För begriplighet är precis lika viktigt nu som före valet. Och jobbet att göra politiken begriplig, det ligger här hos riksdagsledamöterna som jobbar i riksdagshuset. De måste jobba ännu hårdare än tidigare med att göra politiken begriplig.